Jag längtar lite alltid hem lite grann när man är på turné liksom, för att det... Men alltså, det är inte som att det här är liksom paradis på jorden. Så nej, men precis. Alltså, men livet alltså förankrat... är väl vad det är, vad man än är. Men om man är på en plats där man trivs så blir det ju liksom lite lättare. Jag har bilök. Tycker du det ser okej ut med? Jättefint. Okej. Okay. Ja. Oj. Här så har man en slags förankring. Liksom. Man kan ta på sig liksom, de fulaste byxorna i skåpet som inte får komma ut så ofta. Liksom. Och sen kan man liksom... Ja, istället för att titta på hur tröjan ser ut så luktar man på den. Liksom. Och sen, ja, och sen åker man inte Konsum. Det är så otroligt... Man vet vad man gör, tror jag. Nej. Man sparar ganska bra med tid. Får plats med den där greven. Det här är inte bäst än vägen. Ja, precis. Så det är väl det leder till sjön Bästen. Bästen, ja. Som är nå, det är lite sommarstugor. Fint ställe faktiskt, fin sjö. Finns fina typ stigar och sånt man kan gå på. Och ett fint naturreservat, Lortån, ja, ligger precis. Där brukar vi vara ibland. Fast vi brukar åka upp hit. Ospecificerat. Hur kom det sig att du började fiska? Jag spelar ju så mycket musik och turnerar jämt. Liksom. Och sen har jag använder ju musiken som någon slags närstillande också. Ja. Det är inte plågat här. Så det slutade med att jag spelar musik hela tiden och jämt. Så att jag liksom kände att nu måste jag hitta en hobby. Jag kommer ihåg att du försökte hitta en hobby. Alltså, nej, men... du försökte att du skulle snickra och... Ja. Men fisket blev ja, men någonting som man kunde göra på en väldigt kort tid som man kunde bara göra någon gång. Och så man börjar med aktiviteten när man går ut ur huset i princip. Ja. Man behöver liksom inte värma upp. Nej, jag gillar ju fast det är väl mest så alltså, man vill ju vara ute liksom. Jag hade ju tänkt att jag skulle utforska vandringsstigar här, men alltså fisket var ju bra. Det är där man vill se på botten. Ja. Här är det faktiskt inte så himla djupt nu. Nej. Nej, men jag ska inte himla, alltså musiken för mig det är liksom det är ångestdämpande liksom. Det är, alltså någonting att fokusera, alltså, istället för att man springer runt liksom som jävla... Jag vet inte. Ekorre. Ja, men ekorre hus är liksom fast liksom man har... Akta. Man har mat för vintern ändå liksom, så springer ändå runt. Ursäkta, jag missade det. Rådjur! Eller? Jo. Ja. Det är lite gött. Jag tycker till exempel en sak med naturen här ute är så jävla skön. För att grejen är att det är fantastiskt fint. Men det är inte som att det är inte så i gemene mans ögon spektakulärt. Nej. Alltså, men det är så ödmjukt på något sätt. Alltså på det viset att så här, om jag kan sitta ute och titta på åkern till exempel. Kan man göra ibland. Och då är det så här, varje dag så är det något nytt. Och ibland så är det som att ibland är man med det hela och liksom så här, hejar på. Och tycker att, du vet... Det är liksom som en slags kärlek till en plats. Och den är så förlåtande på något vis. Om man liksom inte bryr sig i ett par dagar så är det lugnt på något vis. Det är inte som att det känns inte påtvingat. Massa brädsport innan liksom. Jag åkte mycket skateboard och ja, hela mina tonår så åkte jag snowboard hela tiden och tävla i det. Och... Åkte du här i Dalarna? Ja, och uppe i Norrland liksom, på tävlingar och sånt där. Det var väl... Men sen så började jag på att göra det som seriöst. Liksom, och började faktiskt gymnasiet på skidgymnasiet
i Malung. Men då slutade ju det var förlösande liksom, för då var det ju sport av liksom. Ja, det blir... Man måste göra någonting nej, annat. Nej, men sen jag började med här som jag håller på med nu, det var att börja lära mig att spela gitarr, för det var väldigt sent som jag började så kunna spela gitarr så här liksom, men det så det, för jag är inte så lätt snabb lärd på saker liksom. Jag är inte så flink faktiskt alltså på att spela gitarr. Det är bara att jag är envis liksom och det blir något, ja. Jag kan hamna i någon slags mani där jag liksom kan bara försvinna in och liksom bara spela en sak 1000 gånger liksom. Ja. I någon slags. Det är så roligt för jag är typ precis tvärtom. Mm. Jag är så lite envis som man kan vara. Jag är upp på en gång. Alltså om det gäller musik. Jag är jättesvårt för att typ träna. Alltså öva på saker. Varför? Dels så tror jag beror på att jag är yngst. Alltså jag har haft så här, fyra äldre syskon. Vilket gjorde att man typ... Man började, du vet, allt ifrån att man började skriva väldigt tidigt, man kunde läsa tidigt. Alltså, att man lärde sig så mycket av syskonen. Så att man, då fick man ju, för att man var duktig, en duktig sexåring. Fast, eller förstår du, då var det så, Amanda är duktig och hon kan skriva sitt namn. Men det var ju liksom, det var ju för att jag liksom gjort samma sak som mina systrar. Och jag tror att den grejen har förföljt mig väldigt mycket. Du klarar av att alltså börja, nu skulle lära dig börja spela fingerpicking liksom. Du bör, direkt, så vi satt där med tummen en liten stund. Sen började du liksom, så började spela med det och så du hade liksom, du klarade av direkt. Så liksom. Ja. Men så, mig... så övade du en timme och kunde göra så här, och sen kunde det gå en månad. Och, sen, och det var så här, vad fan, du kan ju liksom, du, bara ta tag i det där så, så har du ju till instrument. Jag vet, sen, och nu gjorde jag du det. Det låter ju så enkelt. Det låter så himla enkelt när folk säger bara gör. Mm. Ger dig fan på. Men det är som att det finns liksom inte riktigt. Jag är för susig. Alltså det är liksom... Alltså jag försöker trösta mig ibland när jag inte tycker att någonting händer. Att jag tänker att om 10 år så har väl fan någonting hänt åtminstone. Alltså då... Vet, jag vågar inte... Jag tror inte jag vågar... Kanske inte att man är så feg på något sätt att våga alltså utmana sig själv och misslyckas. Men sen vet jag ju att i någon annan del av huvudet så jobbar man ju på att bli bättre. Men just att formulera den tanken liksom att så här, nu ska jag så här, om 2 månader ska jag kunna det där eller imorgon ska jag ha lärt mig det här. Det är jag sämre på. Men hur var det då att börja liksom skriva egna låtar? Ja men det gick ju också automatiskt. Sådär. Alltså skriva, det är, alltså, eller hålla på med musik, då går jag eller sjunga eller bara för skojs skull, det går ju liksom automatiskt. Men sen det är annorlunda när man måste liksom, när man jobbar med det, eller när någon ska bedöma det eller så. Då är det annorlunda. Då blir ju liksom det man bara har gjort på måfå blir ju liksom en prestation. Throwing swingers at the shoulder I'm on. Eftersom det är så himla konceptbetonat liksom, och det är alltid så om personen, så har jag alltid fått svara på de här frågorna i intervjuer så här, varför låter du som Bob Dylan liksom, och varför det här liksom, och det här, det är så svårt att spela så här ensam kille med gitarr liksom. Det är ju jättesvårt men du lyckas liksom så där. Och så här, ja men det kanske inte, alltså det kanske inte är så jävla svårt liksom. Och det, om man försöker se till liksom det större som vi pratade om här om dagen liksom, att det, folk tänker så korta liksom, korta tidsrymder liksom. Bara för att jag spelar akustgitarr och sjunger bara, som jag inte, det är att jag vurmar för 60-talet, vilket jag också måste få svara på frågor hela tiden. Jag älskar att leva den tiden som är just nu liksom. Fan om jag skulle hamna, om jag skulle vakna och det skulle vara 60-talet. Ty fan alltså. Jag skulle vara bort därifrån. För att, alltså, jag har ingen slags romans om det. Det blev så här nu. Vi har jobbat, vi har mött på motstånd det här och inte velat göra så mycket press. Försöka då istället fokusera på att göra riktigt bra spelningar och kanske inte ta det liksom det största stället första gången och så blir det fullt och så förhoppningsvis snackar någon med sina kompisar så blir det liksom mer folk nästa gång och så har vi byggt liksom från grunden och
man blir som idiotförklarad ibland. Nu börjar jag varva upp, men nu måste jag lugna mig. Nej, men just... Du växlar hela tiden. Ja, eller? Men det är en sak. Så har du sett mig när jag står vid ett rödljus någon gång? När jag sitter och lägger ur växeln? Ja, jag vet det. Jag började ju liksom, jag halkade ju bara in i det. Så jag tänker att jag tar tillbaka, alltså då, vid det tillfället så var jag typ som när man är liksom 12 och är i replokalen. Och då vill man ju liksom inte, eller man vill ju, men man kommer ju, det är inte naturligt att komma dit. Så att nu börjar jag bli liksom 17-18 ungefär. Ja, ungefär. Nej, men helt enkelt att jag är ändå glad för att det var... Liksom, där var det ju ett typexempel på när man fick några slags möjligheter. Men som det gjorde bara ont i magen liksom. Så det var ju, nej men alltså man kände att det var liksom, det var inte, alltså man kan liksom inte hoppa på snowboarden om man inte ens kan svänga. Det är ju så, oavsett om någon annan säger att man kan svänga, så måste du känna att du kan svänga själv. Innan du vågar hoppa liksom, annars... Alltså det är ju så. Ja, men du hade inte låtar för att göra en hel konsert? Nej, vad fan, jag hade typ 3 låtar. Jag brukade hitta på. Jag brukade hitta på i någon slags panik. Och liksom, det var också, eftersom jag är så dålig på att träna också. Alltså det var ju så, jag gick upp på scenen. Jag skojar inte, jag gick upp och jag skulle aldrig göra det nu. Jag gick upp och så visste jag inte hur, liksom vissa låtar visste jag inte hur jag skulle komma ur. Det är fantastiskt, det är liksom... improvisationsindie liksom. Jag vet inte om någon har gjort. Det är så, alltså jag ser det som att det är någon slags delirium. Alltså jag ser att djup förnekelse var det. Men jag lovar att det var det bästa någonsin. Det du hittar på. Du talar. Ja. Då är vi alltså i bystugan. Ja. Yes. Nu blir det fest. Tog du med nyckeln? Nej. Inte? Nej. Hem och hämta. Jag kan resa hem och hämta. Men jag rejsar snabbare. Jag rejsar snabbare. Jag kör snabbt när inte du ser på. Okej. Okay. Ja, du vet ju vart den är. Vi var kompisar på MySpace, jag och hennes syster. Och sen tyckte hon att jag skulle sjunga en duett med hennes lilla syster. Ja, tänkte jag. Nej, hon... Nej, men vi var kompisar på MySpace. Jag kände inte henne på riktigt. För då hör man ju inte. Så då, Bosse, fot. Så då tyckte hon att jag sjunga en duett med hennes lilla syster. Och skicka någonting som hon hade gjort. Nu blev det aldrig av då, liksom. Men... Jag tyckte det var fruktansvärt bra. Och sen var det... Det var väl i och med den här vevan med pop-hoppet, årets pop-hopp 2009 och sånt där. Och så såg jag i intervjuer liksom med henne att fan, hon är inte riktigt liksom det. Det är någonting som inte liksom är så bra. Alltså, jag ska inte säga missnöjd liksom, men det kändes som att hon var, jag vet inte. Så vi började prata lite på MySpace. Och så där. Kom överens ganska bra så. Träffades vi på riktigt sen. Det var ganska länge sedan. Tjena. Ja, hallå. Va? Vad spelar du för tonart? Fråga mig inte. Jag börjar på B, typ. Va? Så här. Inte E, va? Det gick inte. Vi är i Björka bystuga. Mm. Den legendariska... Nej. Det är alltså en stuga. Hus, skulle man kanske snarare kalla det. Som är någon slags gemensam anläggning. Mm. Ibland kan man köpa korv här. Precis där jag står här. Mm. Det brukar vara så här pubkvällar med... Vad heter det? Självservering. Nästa aktivitet är väl Lucia. Firande på lördag. Då ska vi gå. Ska vi inte det? Mm. Ja, jag som är Lucia. Så. Nej, men det här, alltså, det här är ju när man växte, jag växte upp i den här byn och det här var ju liksom så här, det var ändå någon slags högtidlig plats.
om man råkade få nycklarna till bystugan så fanns det, alltså ni ser, det finns ju liksom en scen här. Det ser inte mycket ut för världen, men det finns alltid bra grejer. Nej, men alltså det är bra. Det är jättebra att ha utnyttja. Vi hade någon period när vi var här och repa. Det är liksom, ja. Det är inte som att det finns massa lokaler att vara i här ute, utan det. Nej, jag hade ju, jag skrev mina texter till mesta av skivan här, för att eftersom jag har studion hemma och sitter där liksom och håller på att bli helt knäpp i huvudet ibland liksom. Och det blir så, måste man komma bort. Så då fick vi göra det här för. Och sen alltså 80 spänn dagen, vad fan vi betalar. Ja. Någonting, ja. Sånt. Och det kostar 150 spänn att hyra liksom hela det här stället en dag. Jag har redan huggit in. Mm-hmm. Är du skämtlar? Men gud vet du, Elin, jag kan inte riktigt spela dragspel. Jag kan, alltså, återigen till det här med att träna. Nu, jag har inte spelat dragspel på. Ska jag göra det? Nej, det är lugnt. Många år. Men så kom vi på att när vi ska göra den här låten som vi ska göra nu, så skulle det passa med lite dragspel. Så att hur långt det här ska ta, det hänger helt och hållet på om jag lyckas pricka. Och sen är jag stränga min gitarr, jättekonstigt med flit. Jag kan, jag är också ny, lite, det är bara tunna strängar på. Took my life in a poem, and me divorced by the time of the chorus. There's no need to change any sentence when you always decide where I go next. Many nights you would hide from the audience when they were not in tune with your progress. In the end, you're a fool like the journalist who turns what you sing into business.
Write me a song I could sing in my sleep. As sure as the rain don't fall where you stay, I want you in the skyline. These are my demands. And I'll never know.